Vi är tillbaka och det är dags för en ny vlogg. Och i den här vloggen så vill jag faktiskt, jag ska bara säga det, att det är min kusin som har pushat mig till att faktiskt vlogga den här helgen. Jag såklart vill ju göra det, men jag tänker så här, för mig är det inte, förut så var det alltid så här, jag ska ta med kameran. Och sen så kändes det som att men det är ingen som vill vara med i mina vloggar. Jag kan inte ta med dem. Jag kan inte ta med kameran överallt. För inte, de vill inte vara med. Och då blir det bara stelt och det blir jobbigt. Och, så jag bara kände så att jag har inte vloggat på de senaste typ året så mycket. För att jag, inte skäms gör jag inte. Men jag tycker väl att det blir lite så pinsamt. Typ bara, nu kommer han med kameran igen. Åh, vad jobbigt, nu blir det en sån kväll. Så lite. Så att, men nu har jag fått, jag har faktiskt fått lite tips av mina kompisar. Bara, men vadå, vi hade sagt att vi inte vill vara med liksom. Så att nu har de sagt till mig så här: ta med kameran, vi har ju skitroligt när vi ses Simon. Du måste ju visa när du har roligt och när du är med kompisar och sånt. Så därför idag är det dags att vlogga en hel vlogg, helgvlogg. Och det var ju jättelänge sedan. Så skitkul, jag är jättetaggad. Vad kvällen har, eller vad helgen har att erbjuda. Idag är det lördag den 5 september. Och jag, varför jag kollar ut det, för att mina grannar står och leker med en boll. Jag vet inte, vad det är. Nu håller jag på att fixa mig. För att jag och min kompis Linn, som har gjort Pride. Vi gjorde Oskarshamns första Pride-parad förra året, som ni vet. Och vi har gjort en förening nu som heter Oskarshamn Pride. Och därför så ska vi få ta emot 30 000 kronor på en check som vi ska hämta idag till just föreningen. Så hon är på väg hit och jag är skitstressad som vanligt. Jag har bara duschat och jag har druckit min kopp kaffe på morgonen och kollat lite på Nyhetsmorgon. Det är det enda jag gjort. Men nu ska jag i alla fall sminka mig och jag ska bädda sängen. Det måste jag göra när jag går. Och sen så kör vi iväg. Och efter det så åker vi iväg sen till Kalmar. Jag och mina kompisar, inte Linn. Linn åker hem och gör någonting annat, jag vet inte vad hon ska göra. Men jag ska i alla fall vidare till Kalmar med mina kompisar. För att ikväll så är det fest. Festa. Fest. Ja, jag är skittaggad för jag har inte varit ute på två helger. Nej, men jag är faktiskt skittaggad för det är födelsedagsfest. Och det var länge sedan det var. För att alla har typ ställt in sina födelsedagsfester eftersom att det var corona. Så jag ska till Kalmar och köpa kläder för att det är vitt tema. Och Simon Nord har inga vita kläder, det kan jag säga. Jo, jag har någon vit tröja, men den är alldeles för liten. Så jag måste dit och köpa kläder. Och sen så hem efter Kalmar, fixa sig igen. Och sen ska jag ut till skogen på födelsedagsfirande. Så det är vad lördagen har att erbjuda. Toppen, jag säger hej och välkomna till en ny helgvlogg. Ja, och jag har Pride-tröjan på mig också. Woo! Är du rotar i mina garderober? Än har jag varit. Helin, vad ska vi göra nu? Nu ska vi hämta pengar. I'm finished. Jag har inte i tid, men skitsamma. Nu ska jag och Limpan gå till, till Kulturhuset tror jag det heter. Eller Kulturtorget. Kan inte riktigt Oskarshamn än. Så vi måste gå. Men vi tar med kameran så får vi se hur stelt det blir när vi kommer dit, om vi filmar eller inte. Men jag tar med den i fallet. Ja. Flaggen är uppe, eller uppe, men... Woo! Är du nervös? Ja. Nej, du är nervös för att du inte vet vad du ska göra. Ja, men nu ska vi i alla fall gå in här och ta emot checken. Vi får hoppas att det är rätt plats i alla fall. Kulturhuset tror jag det. Hello again, I'm home. Jätteskönt. Vi var och hämtade checken. Jag måste visa checken.
Vi såg den på lite snabbt här, va? Men here we have it. 30 000 kronor till deras Pridefestivalen Oskarshamn. Och från Swedbank, eller Harald Sparbanken. Jättefint. Så tack så jättemycket till dem. Och det är pengar som kommer gå till nästa år då, såklart. Och vi hoppas att det kommer att bli nästa år, som sagt. Eller som sagt, jag har inte sagt det. Vi hoppas att det kommer att bli ett fantastiskt år nästa år istället. Och de här pengarna kommer gå till det. Nu håller jag på att göra frukost. Jag har morötter, keso och äggröra. Och så köpte jag faktiskt en pucko. Man ska inte, på morgonen ska man inte dricka sånt här, men på helgerna så försöker jag gotta mig lite. Det är lite sånt. Nu är klockan då 11:45. Alltså 11:45. Så jag ska fixa mig så få, eller fixa mig hårt. Jag ska äta frukost och sen så ska de komma hämta mig vid 12. Så jag måste verkligen skynda mig nu. Det är stress, stress, stress. Men jag tycker ju om att stressa ibland. Jag tycker om att stressa, det ska man inte göra. Men jag kan tycka att det är skönt när det går lite hektiskt. Men så frukost och sen ska vi mot Kalmar. Wow. Alltså det är katastrof. Men det kan vi köpa. Eller typ Alma bara, vi köper sådana. Vi sitter och diskuterar presentköp här. Och som vanligt så vet vi inte hur vi ska köpa. KZ vill köpa biobiljett. Men det tror jag inte. Alltså jag tror stenhårt på paletten också. Palett. Det är typ palett. Men det är en palett. Alltså man öppnar den och ser olika färger. Massa färger, jag sa ju det. Jag är mitt uppe på oss alltså. Men vi kan väl kolla när vi kommer fram. Men jag tror inte att vi vill ha det. Vi kan kolla när vi kommer fram. Ja, vi kan kolla här. Man köper väl aldrig kläder till oss. Nej, det är skitsvårt. Om det är något som vi har. Vad är concealer? Så långt kan inte jag faktiskt. Vi ska inte köpa det idag. Så bra i sin kväll. Vill du köra? Nej, nu. Nej, men man kan inte göra så. Men jag ville inte att du skulle se. Stelt. Är det bra musik eller? Ja, men jag tycker det. Tycker du det? Nu är vi i blåsiga Kalmar, välkomna. Fast det var jävligt varmt. Och vi ska in på Lager 157. Och sen är det att paljetter. En sån här ska man ha vinter, en jättestor så inte fryser. Fy vad ful. Katastrofal. Det är ju hurtig. Kan man gå ut med den här? Ja, fast den är ju kroppad. Att den är, ja, som jag har nu typ. Varför kan de inte ha vanliga vita? Jag tittar på fisk. Men, eller var det, vilken storlek var det? Jag vet jag. Det var ju medium. Ja, fast, nej, jag vet inte. Vill du ha den så? Alltså, ni skulle kolla på tröjor och sånt, inte på mössor. Fan, vad goda. Jag måste se en spegel, va? Ja, men då har jag ingen spegel. Då har vi snålat in. Vi kommer komma hem klockan 6. Snåla in. Du ska. Men du har ju. Är det bara? Ja, det ser jag nu. Men vad vill du ha? Nej, men jag vill inte ha t-shirt. Jag ska ha sån här munktröja typ. Men det finns inget sånt. Så nu har vi varit på Lager 157. Jag blir så förbannat trött på att gå i klädaffärer. Alltså jag tycker det är skitjobbigt helt ärligt.
Men jag fick i alla fall tag på svarta byxor. Det var ju det jag inte skulle ha. Men man fick tydligen ha svarta byxor om man inte ville ha vita byxor. Nej, jag sa men det enda vi skulle köpa var en vit hoodie och det fanns inte. Det finns inte, jag är inte inne på Facebook. Så att vi får åka till, vad var det hette, Carlings, modehuset. Så får vi se där. Men alla andra hittar kläder som de ska ha. Så jättekul för dem och inte för mig. Ja, fast jag har ju faktiskt ingenting här. Nej, men du har ju allting hemma. Nej, men jag har ju inte det. Så du kan ju bara gå runt och njuta av livet, för du vet att allting är klart. Ja, det går ju inte att njuta i det här sällskapet. Man får ju stress på sig. Vi blir så stressade. Nej, jag är minst stressad av allt. Ja, men man blir stressad. Och så är det så här varmt också. Nej, så börjar det regna. Koncept, har du hittat allt ditt? Ja, jag köpte regnjacka och nu börjar det regna så det känns bra. Jag sa ju det på Viktor är förberedd. Viktor är förberedd i alla fall. Han har på sig regnjackan redan. Coola gänget. Du får låna mig en hel jacka. Regnjacka skulle vara mitt största krav på filmarna. Inte din ett rekord. Men det var den han hade, tror jag. Ja, exakt. Så jävla bra. Men den är inte vit. Nej, det var inte vit. Men jag kan inte ta den ändå då. Tell me why, tell me why. It's hard to say goodbye. Ja, ni ska inte söka till dåliga. Nej. Nu har vi... jag har köpt vit hunktröja. Nej, hunktröja. Hunktröja. Kan du köra in på gräset? Nej, men vad säger du? Miljövänlig, Sandra. Nu är till och med jag jättevarm här. Jag har köpt en vit hoodie. Yes, så min outfit för ikväll är klar. Simon, varför söker inte du? Så jag ska sitta och prata med mig själv. Eller det är det jag gör. Jag äter inte för att jag har oxfilé hemma som väntar. Bra, ingen fattig. Först pratade jag med kameran, så ställde han en fråga och svarade jag på hans fråga. Så alla outfits är klara. Jag hittade på Carlings en hoodie. 2 för 600, en röd och en vit. Så det är skönt. Nu ska vi åka till Systembolaget och de andra ska köpa alkohol. Jag har redan fixat det, så det är första gången jag är för alla andra. Mot Systembolaget. Och Pride flagg på bussen. Fina. Jag såg inte ens. Det här kommer att ta halva livet. Har du gått? Sådär. Vadå sådär? Ja, eller det var gott, men... Den här var inte så god. Tog du den här? Var det gott, kostat det? Ja, det var gott. Och så Victor, du ser ut som en sån här seriemördare. Ja, såhär. Man har typ inte sett Victor någonting i bloggen. Ja, men jag är i bloggen. Fan vad roligt vi har här i bilen. En kolla på Formel 1. Det där, vad heter Formel 1? Vad är det? Hur stavas det? Formel 1. Ja. Och du kollar på sminktutorial. Ja. Och Victor fokuserar på vägen, hoppas jag. Jag raderar bilder från kameran, så det får mer plats. Det här känns som att det kommer bli väldigt lång vlogg. Jag måste radera lite, men det har jag fixat nu, så jag är klar. Jag vill typ bara komma hem, så att jag kan börja fixa en kamera. Kom igen, Cassie! Oskarsha! Go! Kommer kämpa, vi kommer slåss. Det finns ingenting som kan stoppa oss. Oskarsha! Hej då! Hej! Hej då! Hej då! Engagemang, det gör. Yes, jag är hemma i min lägenhet. Så skönt. Och vi var i Kalmar, som ni vet. Fett roligt. Vi åkte dit för att handla kläder till ikväll. Och vi köpte ju då vitt tema. Vi köpte en present till Agnes.
Vi har köpt, oj, hallå. Vi har köpt från The Rituals. Det var någon sån här startsätt. Nej, jag kommer inte ihåg vad det hette. Det var Cassandra som tog den. Så den lägger vi åt sidan så vi inte glömmer den. Sen köpte jag den här vita tröjan då. Vi ville ha en hoodie, eller jag ville ha en hoodie. Så jag köpte den här. I Stay. Och den var ganska vanlig. Vanlig hoodie. Så jätteskönt, för jag hatar att ha t-shirt på mig. Så egentligen skulle man bara kunna köpa en vanlig t-shirt. Men jag, så varför jag har den här nu, det är för att jag endast har den här i Pride-format. Och det är Pride-parad idag på Kalmar, i Kalmarland. Eller Kalmarsunds Pride-parad är idag digitalt. Så det är därför jag har den. Men annars så tycker jag att det är ganska jobbigt att ha t-shirts. Faktiskt. Jag är jätteobekväm med det. Och sen så när jag kom till kassan så sa hon att det var 2 för 600. Så jag köpte, eftersom att den första kostade 400. Så var det 2 för 600. Så då fick jag 200 kronor rabatt. Så då köpte jag även en röd. Likadan. Så, jättefin färg. Jag har typ inget rött och jag älskar rött. Så att det var ju perfekt. Och sen så köpte jag även... Så vi var ju först på lager 157. Så på lager 157 så köpte jag bara vanliga jeans. Skinny köpte jag. Och det är det jag tycker om. Jag tycker om den är lite tight. Så det jag ska på mig ikväll är de svarta byxorna och den vita hoodien. Så vi får hoppas att det blir bra. Nu är klockan halv, eller klockan är typ 4. Jag ska vara hos Cassandra vid 5. För en liten fördrink, eller för, ja, vi ska bara förfesta lite innan förfesten, till exempel. Eller förfesta innan festen, ska vi göra. Så jag ska gå och äta lite mat och fixa till mig lite, sen är det dags att gå. Bra! Det var skitdåligt! Oj, ja, det var inte dåligt, det var bara med att vi skulle göra det samtidigt. Så, då var det fail. Hur mår vi? Bra! Är du klar? Nej! Vad ska du göra? Laka håret! Skål! Skål! Kära vän. Mm. Nej. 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 Papper. Papper. Jag har inget papper. Vem har inte papper hemma? Men bara soffan eller svart, min tröja är för fan vit. Men ta soffan först. Simon. Nej. Den kan vi ta bort där. Men varför ska du ha den där svarta för? Jag vet inte vad det är för. Nej, släng den. Varför grävde du det arslet då? Det ligger i min väska. Här sitter jag. Ja, men den ligger där. Men du, jag har ingen penna. Alltså jag sitter här och bara chillar livet. Alltså på riktigt, det är så jäkla skönt. Och bara innan all stress. För det har varit stress typ inte hela dagen skulle jag inte säga. Vi var ganska lugnt i Kalmar. Det brukar vara mer stressigt när vi umgås, vi vänner. Men hemma så blev det skitstressigt, för jag kom hem och skulle äta. Och sen såg jag att Splash hade kommit upp, det här som Joakim Lundell har gjort, skapat. Och jag ville titta på det, för jag tycker det verkar skitintressant. Och Antonia är ju också programledare. Så jag tittade på det och det var 45 minuter och det var så spännande så jag kunde inte titta, så att... Ja, jag trodde också det, jag bara... Inte någonting nytt, det är alltid så när vi ska umgås så att det händer någonting. Så det blev skitstressigt i alla fall, så jag var här vid 4:15 när jag skulle vara här vid 5. Sen 4:15 är inte så farligt i och för sig. Men det var så jobbigt att gå, för det var typ varmt ute och jag hade jättemycket kläder på mig. Och två väskor som var skittunga. Så jag var helt dingsvett när jag kom fram hit. Men nu sitter jag här i fönstret och bara chillar. Och Cassandra håller på att springa runt, jag vet inte riktigt vad hon gör. Faktiskt helt ärligt. Och då var de andra jag som skulle vara här klockan 5, det vet jag inte heller vad de gör. Men det, man är van, för att de människorna som vi var med i bilen, förutom jag och Cassandra, de är aldrig i tid. De är bröder, så att det är lite, man är van nu, så det är lugnt liksom. Men jag sitter här, alltså det är jättemysigt. Oskarshamn är så fint. Fast nu var det en byggnad mitt i vägen, men här är hamnen i alla fall. Vänta, där är hamnen. Det är jättemysigt. Sveriges tredje farligaste gata var det här för ett tag sedan. För några år sedan. Hamngatan. Sitter jag. Skönt att man känner sig säker här uppe. Ja, nej, men så att nu väntar vi på skjuts och sen så är det dags för avfärd mot Agnes som fyller år. Och ja, vi ska fira henne. Skål och trevlig lördag säger jag. Jag vill så gärna. Oh!
Cassandra Nord. Det kan ju vara jättedajt. Ja, syns än. Hur stressad? Den var svingod ju. Ja, det var det. Vad fint det var i det ljuset. Det skulle vara massa såhär jävligt. Men det var god. Jag ska precis säga vad fint det var i det ljuset. Thank you, my dear. Thank you. Hej Fanny. Nu måste jag gå och åka. Aj. Jag fastnade. Jag var bara nu. Fan, nej, du vet inte. Vad hände så här? Sitter du fast på det? Ja, jag fastnade. Ja, man har stor lång stor. Nej bästa. Alltså jag dör. Alla är Charlie av Dandina. Hej Fanny. Wara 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 wara. Snyggt Fanny! Victor, du kan inte. Hundrade år. Hon har levat upp till hundrade år. Ja då ska hon skjutas på en skottkärra fram. Hepp hepp hurra för Agnes, hon lever. Hepp hepp hurra, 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 hurra. Gröda plattor. Sommarnet. Och jävlar. Sjukaste alltså. Go Macarena. Så, wow, jag lever skönt. Idag mår man som man förtjänar, ja. Men det var svinkul igår faktiskt. Och jag vet inte riktigt när jag slutade vlogga. Men jag
ville inte vlogga ute eller så. Vi gick ut sen på kvällen till Muntes här i Oskarshamn. Och där var det inte så där, alltså det var kul, men man sitter ju, alltså nu för tiden man sitter bara och pratar och man ska åka ut, och varför ska man åka ut? Jo, man vill liksom åka ut för man vill känna det här att det händer någonting. Men man gör ju exakt likadant när man går ut nu för tiden, för man åker bara ut till ett annat ställe och egentligen bara sätter sig, och man får inte röra på sig någonting för att då kommer vakten och säger till en och man måste ha sitt plats. Ja, det är bara skitirriterande. Men vi hade skitkul i alla fall igår, och idag så är det bakisdag, så jag måste skynda mig igen. Jag vaknar upp och bara, åh vad skönt, nu kanske jag kan sätta mig. Nej, börjar det regna nu. Jag ska gå. Ja, jag ska bara lägga mig och kolla på Glee ett avsnitt och sen bara ta det lugnt. Sen Cassandra skriver, ska du med på bandyn? Jag bara, ja. Bra, kom nu till Subway. Och jag bara, nej, jag orkar inte. Så nu blir det stress ändå. Så nu ska jag ha på mig den här röda tröjan som jag köpte igår på Carlings. Fett skön. Försök att tagga till lite här med Lena Peo. Ja, men det var kul igår faktiskt, som sagt. Men idag blir det bakisdag, vi ska kolla på innebandy, vi ska kolla på vår kompis Albin som var med igår, men han var nykter. Så jag ska springa dit nu till Subway. Yes, i regnet, för nu börjar det regna precis. Och det här tar emot, säger jag, men jag skiter faktiskt i att bädda sängen idag, för jag orkar inte bry mig om det, för att jag ska ändå gå och lägga mig sen igen. Annars brukar jag alltid bädda sängen. Bra, nu ska jag gå till Subway och äta mat. Fett hungrig, gott. Men vad ska du? Får man köra här? Banana split? Vad är det för? Finns den ens kvar? Eller? Nej. Finns banana splitten kvar? Nej, det var inte. Då är det Oreo-shake. Två Oreo-shake. Två Oreo-shake. Vad sa hon? Liten. Lite igen. Två små. Vad ska du ha, Cassie? Två McFlurry med daim och kolasås. Två McFlurry med daim och kolasås. Ja, tack. Det är bra så. Vad lyxigt, de hade två sådana här grejer, det visste inte jag. Har de extra personal också? Nej. Det är aldrig någon som kör den där driven, så man kan bara blåsa förbi hela kön. Jag tror också. Så att du har kommit med hela kvällen, men inte vad går det? Hur gjorde hon det? Nej, var det inte va? Ja, men då vill jag ha pappa först. Gud, vilket dåligt ljus det var här. Ja, fruktansvärt. Nej, men vi måste stänga så jag kan snuta mig. Men jag vill inte få det här ljuset. Det här är det jobbiga med att man får tro. Jag måste göra något annat här. Ja. Men det här är det värsta. Jag tror att jag kommer bli utslängd någon här uppe. Så, kan du tvätta henne och sju? Jag ska bara säga en sak. Ja. Nu är vi på match. Kan du kolla här? Jag är jätteful. Nej. Nu är vi på matchen och nu så Albin har gjort två mål som vi ska gå och kolla på. Väldigt stolt, David. Jätteledsen. Ja, men jag vill inte vlogga upp. Jag tycker det är pinsamt att vlogga när det är en massa innebandy människor. Men 2-0 till för Isarid. Kul. Ja, hur gör man? Vem här är det? Filmar du nu? Ja, är det? Det är majs. Ja, jag tror det. Har de majs här? Det är majs, ja. Fan, är vi det? Nej. Men vad gör du? Det är majs. Nej, men kom nu. Det är inte klart än. Där blir de klara. Jag vet inte, de kanske är det. Men vi har ett majsfält här. Vad betyder majsfält i Frisseryd? Kanske det de tjänar på. Har de fler? Jag vill också, jag skulle fan vilja plocka en majs här, alltså. Koka hemma. De är inte färdiga. Vad ska vi kosta där? Jag har fram tio. Ja, tio. Rakt fram. Vad ska du göra i ditt liv här så går rakt fram? Jag vet inte vad du var ute. Men vi gick ifrån matchen lite, för vi var tyvärr sugna på Nocco. Vi ska köpa Nocco och sen så ska vi gå tillbaka. Men det stod 3-0 så det, den är typ redan körd. Eller den är, de har den munnen typ. Frågan är vad fan jag gör i Frisseryd. Men det är ju... Frisseryd för er som inte vet ligger utanför Oskarshamn typ 20 minuter. En liten småhåla. Men det är väl härligt att bo här.
är lite nervös. Gud. Vad ska ni ha varje var? Båda de här i samma eller? Vad är det för dipp? Eller båda i en varje? Vitlök och Fresh Island. Det här kan man ha till maten ju. Men du har bia. Men vi har bia. Kocken skönt. Hur fan får man ner stolen? Du får trycka ner den här. Fan sitter du och spelar Empire? Ja, oh, jag ska hälsa dem. De hälsar tillbaka. Va? Det där var ju det bästa. How? Jag är klippet. Nej, jag dör. Ja, vi fan, jag är så jävla trött. Jag tror alla här är jätteförtrötta. Det är ingen bra idé. Du har inte poppat. Poppa popcorn. Vi håller på, vi har ätit karé. Potatiska säng och bearnaisesås. Yes. Och sen så nu så har du Cassandra på diska, jätteduktig. K-sätt att torka, fast det var för att jag sa till honom skulle göra det. Alltså han inte gjorde det själv. Och jag går nog mest runt och bara tycker att det är jobbigt att det är så mycket människor i min lägenhet och att det är så mycket disk. Men jättekul. Men det är ju bra att vi gör. Ja, nej, men det var inte så menar. Men jag är inte van med att det är 7 pers i min lägenhet som ska både ha mat och underhåll och allting. Nu ska vi äta popcorn, chips, dipp och kolla på något. Vad är det kolla på? Jag vet inte, jag har hållit. Och sen så ska vi kolla på en film. Och filmen kommer ju ta nästan... där popcorn är klar. Filmen kommer ta 2 timmar innan vi kommer kolla på, för att ingen kommer vilja bestämma. Vad vill du kolla på? Jag vet inte, för jag vill kolla på action. Men vad vill komma din? Cassandra vill kolla på tjejer. Nej, vad heter det så här tjejer som du ger bort sig? Vad heter det? Alltså komedi med tjejer. Så här typ bridesmaids och så här sånt. Och du vill kolla astronomfilmer. Fördomsfull Simon. Funkar killar att kolla på astronomfilmer. Men jag vill faktiskt se Harry Potter. Helvete, lite popcorn gott. Jag vill se Harry Potter. Men det är samma sätt än ju. Ja, vi får se vad det blir. Jag vill verkligen se. Ja, för du har aldrig sett. Det märks att alla har låg. Du tittar varje gång du kommer hem. Ja. Du går vid penisansen varje gång. Ja, alltså om man har hämtat någon typ av penisanslös. Jag tänker vara på en sak. Ja, det är han. Han är. Alltså det är det roligaste jag har varit med om. Ja. Alla får jobba dem själva. Kan vi komma hem? Ja. Fast vi har precis kommit hit. Alltså jag blev så fisig. Jag tycker inte att säga det. Du är inte klart ännu. Men alltså ni ska ju säga sånt där nu. Det går inte jättebra. Här ska jag lägga. Ska du sitta där nere? Sitta. What are you gonna do when you get out? Back in the real world? Yeah. Go to Fenway Park. Lay down on my bed and let her lick me up. Nu har alla åkt hem. Det ser ut som att jag någon sover här, men det gör inte det. Alla har åkt hem och jag... klockan är 11, så det är dags för mig att gå och lägga mig. De åkte precis, vi kollade på 2 filmer. Vi kollade på Mowgli, sista filmen. Och sen så den första som vi kollade på kommer jag inte ihåg. Men ni såg en liten sneak peek av den, för jag filmade lite. Så det gjorde vi, och nu är det klockan 11. Jag ska upp klockan 6 och jobba, så det är dags för mig att gå och lägga mig. Men hörni, jag vill bara säga... vilken fantastisk helg den här helgen erbjöd. Och jag har haft skitroligt. Och de här människorna som ni har sett nu idag och igår. Jag älskar de människorna. Jag har så jäkla roligt med dem. Och vi har bara det helt underbart tillsammans. Så en fantastisk helg.
Och tack så mycket för att ni som kollade. Och glöm inte att tumma upp om ni tyckte om den här vloggen. Och glöm inte att prenumerera och dela om ni tycker att det är roligt och bra. Jag säger tack och godnatt. Puss och kram. Så hoppas jag att vi ses snart igen.